Tänk er en gud. Tänk er att denna guden skapar jorden. Tänk er att han har all makt som finns. Tänk er att han kan göra precis vad han vill. Tänk er att denna gud är kärlek. Genomsyrad av ren och sann kärlek. En kärlek som är tålamod och mildhet. En kärlek som är glädje, frid och självbehärskning. En kärlek som är trofast och god. En kärlek som inte brusar upp, inte är skrytsam, inte är avundsjuk eller högmodig. En kärlek som inte är oförskämd eller självisk och som inte ilsknar till eller är långsint. En kärlek som inte gläds med orätten men som gläds med sanningen. Tänk er att Gud är denna kärlek. Denna sanna, rena kärlek. Och tänk också att han längtar efter att ha en gemenskap med sina barn. De som han har skapat. De som kallas människor. Vi talar ju om att kärleken kan få oss att göra galna saker. Det är vad Gud gör. En galen sak. Han träder själv ner till jorden. Han låter sig födas som en människa. Fortfarande 100% Gud. Och samtidigt 100% människa. Han låter sig födas precis på samma sätt som vilken annan människa som helst. Ja, förutom då att Maria inte hade legat med någon man utan blev havande genom den heliga andes skaparkraft. Denna människa, detta barn, dricker bröstmjölk, lär sig krypa, lär sig gå, talar sina första ord, lär sig läsa och skriva, blir uppfostrad av sin mor och sin far, lär sig sin jordiske fars yrke, lär sig skrifterna, blir bar mitzva, firar påsk i templet, för att till slut visa sig, visa vem han verkligen är för människorna som lever samtida med honom. Han gör vatten till vin. Han botar sjuka. Han predikar med kärleken som grund för allt han säger. Han talar om en relation till Gud. Till Fadern. Han talar om att Guds rike är nära. Han omringar sig med människor som följer honom. Som lär sig av honom. Ända tills den dagen då han dör på ett kors. Dör för människans alla synder. Han uppstår. Han far upp till himlen och så sänder han den heliga ande. Till alla människor som bekänner Jesus som Herre. Och i sitt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda. Det Gud gjorde när han blev människa. Det var att bana väg för människan. Till en verklig relation med den levande guden. Vi får alla välja om vi vill ha med denna relation att göra eller inte. Men oavsett vad du tror på, oavsett vem du är, oavsett vad du någonsin har gjort,
så är vår fulla övertygelse att Jesus älskar dig. Jesus vill ha med dig att göra. Och när du själv söker Jesus med ett ärligt hjärta, ber till honom, talar till honom, naturligt och enkelt med dina egna ord, då kommer du att hitta honom. Och då kommer du få en relation med den levande treenige guden.